Nu har vi tittat på monohybridklyvning, det vill säga hur en enda egenskap ärvs. Och vi har tittat på dihybridklyvning, det vill säga hur två stycken olika egenskaper på två olika kromosomer ärvs. Men studier som man har gjort på den här bananflugan, så visade det sig att många egenskaper, de ärvs inte tillsammans på det sättet som är typiskt i dihybridklyvning eller i monohybridklyvning. Och vi ska titta lite extra noga på just det i kopplade alleler. Och det första du ska skriva i dina anteckningar är så här att två alleler som sitter på samma kromosom, de kallas för att de är kopplade. För de är liksom sammankopplade. Och just i fallet med bananflygan så tittade man, ja, bland annat på deras färg. De kunde vara antingen grå, och det skriver vi som stora F här, för det var den dominanta allelen, eller svarta, och det var den recessiva här. Och om de nu sitter på samma kromosom, ja, så får vi rita in någon liten gen på något annat locus här lite längre ner på kromosomen. Och det som man bland annat tittade på, det var vingarnas form, de kunde vara antingen normala, då sätter vi stora V här, eller förkrympta, sätter vi lilla V här. Och när den här organismen, som ser ut på det här sättet, ska bilda gameter, ja vad händer då för någonting? Ja, om vi har en heterozygot individ på det här sättet som har stora F och lilla, stora V här och lilla f och lilla v här. När den bildar gameter, ja då går ju den ena kromosomen här åt ena hållet och den andra kromosomen här går åt andra hållet. Då får vi gameterna som är antingen stora F, stora V eller lilla f, lilla v. Och när vi sätter samman det i ett korsningsschema, hur ser det ut? Ja, vi ritar upp ett korsningsschema här. ska gameter överst och ska gameter till vänster här. Gameterna, det är alltså stora F och stora V och lilla f och lilla v. Och samma gäller för hanen här, gameter, det är alltså könsceller. När vi kombinerar ihop de här så får vi stora F, stora V tillsammans med stora F, stora V och här får vi då stora F, stora F, stora V, stora V grå färg och normala vingar. Där har vi de dominanta <kör> allelerna. När vi kombinerar ihop här stora F, och stora V med lilla f och lilla v, gör ja då får vi det här. Vi får stora F, lilla f, stora V, lilla v. Samma fenotyp här, grå färg med normala vingar. Vi kombinerar ihop på likadant sätt här, lilla f och lilla v med stora f och stora v. Och här får vi då stora f, lilla f, stora v, lilla v. Exakt samma genotyp som här faktiskt. Vi får en heterozygot. Och det är alltså grå färg och normala vingar. I sista fallet här så kommer vi få bara de recessiva hallelerna. Vi får lilla f och lilla v som kombineras ihop med lilla f och lilla v på det här sättet. Då får vi en fjärdedel av individerna kommer att ha svart färg med förkrympta vingar. Klyvningstalet blir 3–1. Det här är ju precis vad man förväntar sig skulle kunna hända. Men det hände också andra saker. Och vad då för någonting? Jo, så här. Man fick faktiskt även ett fåtal individer med grå färg och förkrympta vingar med den här genotypen faktiskt, stora F, lilla f och så lilla v och lilla v. Och så fick man ett antal, ett fåtal individer med svart färg och normala vingar. Och den svarta färgen, det var ju den recessiva här, lilla f, lilla f och de normala vingarna, lilla, stora v förlåt, och lilla v. Hur gick det här till då? Jo... Du ska ta och tänka dig tillbaka till meiosen och meiosens profas 1. Och om du inte kommer ihåg den riktigt så postar jag en länk här också i videon så att du kan gå tillbaka och kolla vad som händer i meiosen. Men jag ska nämna kort i alla fall här att i meiosens profas 1 så kan det ske överkorsningar, det vill säga bitar av homologa kromosomer byter plats med varandra. Alltså i profas 1 så lägger sig kromosomerna in till varandra och som jag har illustrerat här så kan de byta lite fragment med varandra. Och det är det som händer i det här fallet när vi har kopplade daleler. I ett fåtal fall. Vi ska ta och rita lite grann igen. Du skriver så här, ju längre ifrån varandra desto oftare sker det överkorsningar. Och överkorsningar kan vi rita Lite, ja, på det här sättet. Nu ritar jag upp det här kromosomparet igen, som vi hade från början. Stora F och lilla f har vi här. Och stora V och lilla v har vi här. Stora F, det var ju grå färg. och Lilla f, det var vit, förlåt, svart färg. Stora V, normala vingar. Lilla v, förkrympta vingar. När de här överkorsningarna sker så är det som att vi tar en sax här och klipper. Och byter plats på de här fragmenten utav kromosomerna så att vi får kromosomer som ser ut så här. Istället för att vi hade den vänstra kromosomen här med stora F och stora V så får vi här en kromosom istället med stora F och lilla V. Och på samma sätt den högra kromosomen istället för att vi har lilla F och lilla V här så får vi lilla F och stora V. Så vi får alltså nya gameter här. De gameter som kan bildas, det är stora F och lilla V. Och den andra gameten som kan bildas, det är då lilla f och stora v. Gameter är alltså könsceller, om du inte kommer ihåg det. Så om vi sätter upp ett korsningsschema för det då, vad händer då? Jo, honans gameter, stora f och lilla v tillsammans med lilla f och stora v kombineras ihop med stora f och lilla v. Förlåt, stora f och stora v och lilla f och lilla v. På det här sättet. Vi får en hel del individer som får Grå färg och normala vingar för att vi har stora F och stora F tillsammans med stora V och lilla v. Likadant får vi här. Vi får individer med grå färg och normala vingar igen för att vi har stora F och lilla v. Men vi har två stycken stora V här. Här nere sker det dock spännande saker. Vi kombinerar ihop stora F och lilla v med lilla f och lilla v och får så här. Grå färg och förkrympta vingar i det här fallet. Om vi kombinerar ihop lilla f och stora v med lilla f och lilla v får vi svart färg och normala vingar. Och det klyvningstal vi får ut då, ja det är faktiskt, vi har två stycken individer här som är grå färg med normala vingar, gråfärg med normala vingar. Och så har vi grå färg med förkrympta vingar och svart färg med normala vingar. Klyvningstalet blir i det här fallet 2 till 1 till 1. Men det är alltså bara ett fåtal individer som kommer att bli på det här sättet därför att överkorsningar sker inte alltid i profas 1 i meiosen, utan det sker lite då och då. Och det är alltså därför som vi fick några ovanliga varianter här när vi gjorde den här korsningen.